Så, more scary games. Nu ska vi köra ett spel som sagt heter Mirror Layers. Mirror Layers Prologue. Jag tror att det finns en full version av det här spelet. So if we like it, we might play the whole game. Vi får se. Oh, it's an envelope. Hello, you've been invited to join the latest Kandran Apartments escape room. Nice. Date and time on the back of this invitation. We hope to see you soon. Do you accept the invitation? Yes, I do. You have decided to accept the invitation. Was that a bad? Oh, jävlar. Hoppas ni har hörlurar på er för att... Keep your eyes closed. And when you hear the bell, feel free to open them. Okay. I'm keeping them closed. What if something scary is happening right now and I don't even see it? I don't hear a bell. Oh, don't like this. I don't care about this. Oh, opening a house. Oh, what's the way? Well, okay. Mirror Layers. Here we are. Epic. This is an epic game. Epic wallpaper. What's this? Text editor. Oh my god. Oh my god. Real meth bam. What's here? Can I go out here? Or what? Vad står det här då? You can inspect objects to rotate them and take a closer look. Yes, I understand. Search... Okay. Well, I don't want to see that. Stop. Whoa. Hallå? What happened? Right. Wait. What? I'm painting a stick figure here. Okay, can I... Drop this on here. Oh. Yeah! Kan jag ladda upp den på propaganda, eller? Yeah! Look! I like my own post. I follow myself. Very, very nice. Can I open it here? Mendacibus. What? Mendacibus? Mendacibus. Am I supposed to search for that or something? Oh! Oh! Whoa! Det är ju lite läskigt, eller? Reply to this post writing, I give you a part of me, I'll move the plank. Kolla hur många som har skrivit där. Let's go, I give you a part of me. Whoa, okay. I give... You are part of me. Sending. 5, 4. Oh, what? I'll remove the plank. What plank? What is the plank? What? Whoa! Kan jag se dig, eller? Oh, that's some nice art. Fan vad jag är smart. This can't open. This can open. Haha. This is a nice looking bathroom. I am invisible. Jag mår genast bättre av det här spelet än vad jag gjorde av förra spelet som vi spelade. Well, I hate... Sorry. What? Vänta här nu. Är det någon som har ritat det där? Oh, nu ser jag vad det är. Det är en gubbe. Jag tyckte att det här såg ut som något helt annat. Okej. Okay. Press. Oh. Så. Vi har ett. Vi ska nog komma ihåg någon kod här. Eller prutta in någon kod någonstans. Can open here. Vi kan kolla läget lite först. Stop smiling. Don't smile at me. Vad har vi här? Can I open this? Is there something in this? No. There's not. Is there something in this? Aha! We have some bookers. Shut you off. I open this. Are you mad at me? Why are you scary? Well, that's a scary looking woman. Can I play? Oh, overture. Vänta. Då har vi ju här. Nu ska vi se om jag kan komma ihåg min musikteori här. Me. Var inte det rätt? Me? Här. That is me. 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 See.
Det funkar ju inte. Am I stupid? Can I open anything here? Fan, hade behövt Hult här nu, eller Josef som faktiskt pluggar till musiklärare. Vart är han någonstans när jag behöver honom? Fyra är fyrtaktare. Ja, jag vet att den ska gå i fyrtakt, men det spelar nog ingen roll egentligen. Stargazer Music Festival. Yeah. Can I watch something in the stars? Okay, jag öppnar allting för jag kan. Use. What? Am I supposed to find anything? Det känns som att de har printat. Oh, är det de här koordinaterna? There we have something. Det är koordinater högst upp. What am I supposed to find here? Well, this is security. Do not... Oh, wait. Här ser vi ju. Don't do that. Reality. Do... Oh! Dore. Här står det ju. Titta! Dore mi fa sol la si. That, what is that? Do you see? Så då... Vad stod det då? Då... Pick up. Oh. Då, mi, si, då. Är det där jag ska göra här då? Mi är ju W. Ser man ju. Och si, förstår, är alla med på vad det är jag gör här? Mi, det står här. W är mi. Miracles do happen. Och mi, och så ska det vara si. Och si, ser vi ju här längst ner. Det är ju den här. Pachong. Si. Och då. Fyrkant, trekant. Så W, L på sniskan och fyrkant. Så if I look in that general direction, double, where do I find W då? Det är fyrkanten. We have W anywhere? No. This is W. So how do I do it? How do I liksom choose it? Då. Då. Me. Det är del 5 av låten. Oh! Nu make det sense. Okej, okay, okej. Okay. Aha, I got it. I got it. Hej, hej 07-12-02. Nu make det sense. Yes, som ni ser här, det finns ju 5 platser. 1, 2, 3, 4, 5. Och den här är den femte utav alla. Så if we sit down, så ska vi se. Den första delen, vi måste lista ut vad 1 av 5 är. Så 1 av 5. What could 1 av 5 vara? Är det där vi får reda på? In here. Eller? Do, re, mi, fa, so. Don't. Do, re, fa, so, la. Do, re, fa, so, la. Okej. Okay. Do, re, fa, so, la. Do, re, fa, so, la. All right. Så do, re, fa, so, la är det vi ska fixa. Vad var det som fanns i badrummet? Bra, bra där. Uppmärksam och viktig. Kan jag öppna den här? No, den där är ju stängd. Den vill inte öppnas. Så det här är ju någonting också. 1. Vadå? 2, 1, 4. How the hell am I supposed to do... What is this? Oh! Ahaha! What can I do with this? Det saknas någonting där. All right, so it wasn't just numbers here. We have something else going on. Har jag något mer på under computer? Ska jag slänga in den här? Wait, no. Nu är den inne i datorn ju. Chest key. Can I print it? Add to mirror. Chest key. Wait. How do I get it out? Oh. Så där kan jag få info om saker. Så vart var en kista någonstans? Det var väl här. Ahahaha! Vem fan lägger en vattenknobb i en kista? Undrar jag då. Attach. Ja! We got warm water again. Kommer det att imma igen här nu eller? Is that a thing? What do we want the hot... Oh yes! Titta, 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 titta! Things are appearing on the mirror!
Holy shit, gamers. Alltså, vi har så mycket hjärnkapacitet. Är det lättare när det är tänt att se, eller? Ah, nu ska vi se. X, I, V, I, V. Det här är koordinaterna på the stars. X, I, V, I, V. Vart har vi där då? Just det. X, I, V, I, V. X, I, V. Hitta X, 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 I, V. X, I, X, V. X, I, V. Är jag blind? X, I, V. Där. 186. Nu vill jag att ni ska hjälpa mig här, chatten, och komma ihåg. Så 186, komma. I, V. Vart hade vi I, V? 186, komma. Eller var det I, X? Nej, I, V. 186, komma. 156,151. All right. Då kan vi ju se. 186,151. Då gör vi så här. 186. Ja, men det är ju den här. Där. All right. Så det innebär alltså trekant, eller? Nej, fa. Så fa, sol, och sen där har vi x, v, i, v. X, v, i. X, v, i. Var har vi den? Den kan ju vara här. X, v, i. 191, v. 191, b. 191, v. 191, v. 191, 210. 191, 210. 191, 210. 191. 210. 210. What the hell is this kind of looking shit? Så då är det alltså den där fa. All right. Så. Vänta, är det fa och fa? Fa och fa. Jaha. Fa. Fa, sol, fa. Fa, sol, fa. All right. Så någonting. Den första är säkert fa, sol, fa då. I den här. Overture. Wait! No! I'm stupid! Okej, okay, August. Du som är så smart och dum i huvudet. Kanske kan hjälpa oss här nu. Att fatta vad fan är vi håller på med. För att. Om du inte har varit här innan. Det jag har gjort här nu är. Hashtag fa. Hashtag sol. Fa. Men det verkar inte funka. Kolla här. Hashtag. Eller ska det spelas här borta liksom? Är det där som den innebär? Som jag spelar hashtag fa, hashtag sol, hashtag fa. Hela melodin. Ja, men jag saknar ju tre stycken. Så how am I getting them? Okej, om jag pickar den här upp. Och sen skickar den då. Vad händer då? I send it into the mirror. Music page 5. Data. Music page. Music sheet 5 out of 5. Två vill jag ha. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Aha. Oh my god! I am so smart! Let me just write out the whole note, bread. Men sen så måste vi ju gissa. Det är början som vi har fått veta. Okej, okay, nu är jag med. Vi har fått veta början. Det är det som vi har liksom pusslat med nu. Och nu ska vi bara skriva ut resten av bladen här. Om jag kan öppna en dörr. Så vi behöver 3 och 4 fortfarande. Så 1, 2, 3, 4, 5. Nu har vi hela melodin här. Och sen det som vi hade innan. Vad sa vi? Det har jag skrivit här. Fa. Hashtag fa. Hashtag sol. Fa. Nice. Hashtag sol. Fa. Hashtag sol. Hashtag fa. Så nu borde jag alltså kunna spela den här melodin. Hashtag fa. Hashtag sol. Och sen fa. Och sen är det do. Mi. Re. Och sen sol. Sol. Fa. Mi.
Och sen la. Har vi där. La. Fa. Sol. Och sen mi. Si. I played it. Yes! Alltså chatten. Congratulations to you. Okay, nu är det ju lite mörkt helt plötsligt. Det gillar inte jag. Så där är det stängt. Jag tror jag ska gå hitåt. Exit? Really? Am I allowed to leave? Ooh. Den där vill ju inte komma hit. All right. I left the station. You successfully won the Chandran apartment escape room game. However, this place has much more to tell. Well, okay. Tycker ni att vi borde spela hela det här spelet eller? Fan, vi lyckades ändå braina det där ganska bra. Det där var bara prologen. För jag ville testa spelet typ var. Det tog mig 40 minuter att spela igenom det. Okej. Hela Mirror Layers. 200 spänn.